För välkomna ska ni där hemma vara till mötet mellan Villa Lidköping i blått och vitt och Sandviken då. Stålmännen ifrån Gävleborg i vitt och svart. Här kommer första diagonala lyft. Och här då för Sandviken. Ja, han får ett läge. Jätteläge! Och då är det 1-0 för Saik. Norrmannen håller i bollen här för Sandviken och det kan nog vara nyttigt. Och här är det ju Edlund som är ensam där uppe. Får bollen till Schenks. Kommer inte riktigt upp där i pressspelet Villa, men får ändå med sig bollen. Här är Sävström då, in i skottsektorn. Sävström! Oj, Pizzoni, benparad. Andra bollen, mål! Här då, yta. Fin passning och läge. Och 2-1. Ja, vad knappt spel. Kristoffer Edlund är 2-1, Villa Lidköping. Ser vi läget igen då för Hagberg här. Riktigt rakt avslut och ribban där och i vägen. Här är det friläge åt andra hållet. Då är det 3-1. Tim Persson gör 3-1 för Villa Lidköping. Ja, här kommer högerhörna. Långt bak mot Hammarberg. Nej, längre bak. Edlund lågt avslut. Returen då. Ligger lös framför mål. Och då är det 4-1. Är det Augustsson igen där som petar in? Här kommer hemmalaget igen. Sävström då spelar in den här. Och den perfekte Friman! Och det är 5-1. Då får han göra mål igen, Gustav Friman. Sjätte hörnan i matchen för Sandviken. Med minuten kvar den första halvleken. Skottet från Edlund rätt upp i nättaket. Hannes Edlund reducerat till 5-2. Ja, som här. Här kommer ju läget för 6-2. Petter Björling. Och kan hemmalaget hitta på någonting när man fyller på här på vänsterkanten. Och byta kant kan man också göra, för det är en fin åkning här från Karlsson tillbaka in centralt mot Edlund. 7-2. Kristoffer Edlund är kylig. Och väldigt vackert anfall från Villa Lidköping här. Hörnan här. Blir en variant. Rätt upp i nättaket med den. Från Johan Löfstedt till 8-2 Villa Lidköping. Det är hemmalaget, men det är väldigt ensamt här däremot. Avslutet till bortre. Och då sitter den för Joel Broberg till 9-2. Karlsson, skottet, rätt upp i bortre. 10-2 Villa Lidköping. Hörna för Sandviken, skottet långt bak. Bra träff från kapten Daniel Berlin och det är reducerat med 10 mål framåt idag igen alltså. Här kan Sandviken reducera. Vilken träff! Oj, vilken träff! Och tvåmålsskytt är han, Fredrik Nordby. Här också då, bara 30% i så fall. Skottet mellan benen, så visst är det så. Johan Löfstedt, även han, tvåmålsskytt ikväll. Och där sätter Berg pipan i munnen och blåser av. Målkalas denna fredagskväll i Lidköping. Villa Lidköping besegrar Sandviken med 11-6. Ja, smaka på den siffran. Kan man göra mål även på den här då? Berlin igen. Och då sitter den, ja. Ja, hörnskyttet är ju... Ja, där är det ett till mål.